Alltså jag tror aldrig jag varit så här blöt i hela mitt liv. Det droppar från mig. Det rann ur vatten ur min sko när jag tog det. Alltså så här, det droppar på mina armar. Oh shit, alltså kolla min tröja. Helt tyngsur den också. Alltså mina strumpor är svarta. Och de ska vara vita egentligen. Kolla mina jeans. Där är den naturliga färgen. Jag måste bara ta av lakanen innan jag hoppar in i duschen. Sebbe jobbar hemifrån idag och det betyder att sängen blir bäddad. Men så kommer jag nu och ska ta av det. Jag har gjort mig en kopp kaffe och så ska jag ta och kolla på Sabinas vlogg under tiden som jag sminkar mig. Nu ska jag göra någonting kul. Jag och Sebbe ska gifta oss i år. Vi var inne och läste så här på Helsingborgs kommuns hemsida om hur man går tillväga och sånt här. För att vi ville kolla typ om man kunde boka vigselgrejen redan nu. Men man fick inte lov att boka tid innan man hade, ska se, vad stod det? För att kunna boka behöver ni ha giltighet. Hindersprövning och vigselintyg. Så det ska jag ta och beställa. Vigseln kan bokas in tidigast 4 månader och senast 2 veckor innan önskat datum. Blanketten ska fyllas i och skickas till lokala skattekontoret. Hindersprövningen är därefter giltig 4 månader. Så vad hinner vi då? Vadå? Hindersprövningen är giltig i 4 månader. Måste man gifta sig under det? Under den tiden då? Då kan vi inte ha den nu. Hur bokar folk, alltså, bröllop? Du kan anmäla byta av efternamn, det ska vi inte göra. Vi ska inte byta våra efternamn. Vi kanske gör det senare i framtiden, när vi behöver göra nytt pass. Och då kommer vi heta Brobeck Egonsson. Det blir bara ett jävla jobb. Ska man ha nytt körkort och nytt pass och... Fan vad jobbigt. Så, nej. Om ni är nära släkt får ni inte gifta er med varandra. Det är ju som att man måste kolla det med. Ja. Ja, jo, jag tror det är en stor chans att vi är släkt. Hindersprövningen gäller... Fan vad komplicerat att gifta sig, vad fan. Gäller i 4 månader och giltighetstiden går inte att förlänga. Om ni inte har gift er inom 4 månader behöver ni göra en ny ansökan om hindersprövning. Okej. Okay. Men här är i alla fall blanketten, så jag tänker att det kanske man kan skriva ut och ha gjort. Så att det är bara till att skicka det sen. Jag räknar på det lite. Vi har sagt juli, va, Sebbe? Ja. Ja. Så om vi då skickar iväg papporna i slutet på... I slutet på april så har vi maj, juni, juli, augusti. 4 månader. För det stod också att det kunde ta lite tid. Och då är det ändå... Men chef! Men what the fuck? Men då är det ändå liksom god tid att få grejerna. För vi tänker någon gång i juli. Vi har inte bestämt exakt när. Vi får ju lite också så här se när det finns tid att boka tid till själva vigseln. För att det står här att rådhuset har öppet på följande tider. Vi har tänkt en lördag. Så... De har öppet 14, 14.30, 15 och 15.30. Så det är inte så jättemånga tider. Men sen samtidigt, hur jävla många människor gifter sig. Men vi har ju liksom inte så här
Alltså vi ska inte boka någonting. Det enda vi ska boka är liksom själva vigseln som är i rådhuset. Vi ska liksom vara här hemma. Vi ska inte boka någon lokal för att ha en fest någonstans eller så här. Så vi behöver liksom inte tänka på något sånt. Så det är inte så svårt att få ihop tiderna. Vi kan vara ganska flexibla. Det enda vi vet är att vi vill ha det på en lördag. Så att fler liksom är lediga från sina jobb och sånt. Men detta är liksom ifyllt och sånt här. Så ska vi bara skriva under det. Och skriva under datum. Så kan vi skicka den sen. Men så är det gjort. Så behöver vi inte tänka på det. Jag trodde faktiskt inte att... alltså jag trodde att man behövde göra det så här längre ifrån liksom. Inte att det bara... jag visste inte att det var så här giltigt i 4 månader. Jag trodde man skulle vara ute i bättre tid. Det var därför vi började kolla på det nu. För att det kändes som att vi så här... redan är ute sent. Liksom. Men nej. Men Sebbe! Jag vill inte gifta mig med dig längre. Nej. Nej, jag river det. Flytta från min lägenhet! Jag river lappen! Ja, flytta. Vi kan flytta och sen riva lappen. Nej, jag vill riva lappen först. Okej. Okay. Flyttar du idag? Nej. Det regnar. Det skiter vi av i. Men ja. Då har vi lärt oss nya grejer idag om hur det går till när man ska gifta sig. Jag tänkte faktiskt så här att jag köpte ju de här gelnagellacken. Och det jag tänkte göra är att jag tänkte jag ska måla dem. För jag har såna här som man kan måla på dem så att man ser hela färgen. Jag tänker att jag ska göra det för att det är lite lättare att så här. Alltså när man sitter och velar man bara vad ska jag för färg. Då är det lättare att bara kunna sätta en sån här liksom. På fingret och kolla. Är det snyggt? Just det, en sak som jag sa igår. Det var att det var en ny säsong av American Horror Story. Så jag ska titta på den samtidigt som jag sysslar med de här nagelgrejerna. Här är den. Säsong 11. Men jag vet inte vad den heter. Och jag vet inte alls vad den handlar om för att jag inte sett någonting om den. Jag blev väldigt positivt överraskad över pigmentet. Alltså kolla så täckande den var. Det är 2 lager. Nu är jag äntligen klar med alla. Så här blev det. Jag satte fast så här lappar istället. För att tuschpennan gick bort när jag skrev bara på plasten. Även fast det är en permanent penna. Men skitsamma. Jag skrev det så här. Och så kan jag liksom säga alla färger. Jag tror att när jag ska fixa mina naglar på fredag så tror jag att jag ska använda dessa. Jag ska ta 1 lager av den och sen 1 lager av den ovanpå. Sen så älskar jag alltså de här. Jättefina. Det här känns som så här bra färger typ till tånaglarna. Men även kanske typ i sommar. Den här. Eller den här. Och jag blir väldigt förvånad. Alltså de var väldigt pigmenterade och täckande. Alla de här är 2 lager. Jag hade inte förväntat mig det. För att de andra produkterna jag har. Som man säger såhär gelnagellack. De är inte alls täckande. För övrigt American Horror Story. Säsong 11. Än så länge jättebra. Jag har sett. Jag är på avsnitt 4 nu. Det är typ så här lite blandning mellan typ true crime och konspirationsteorier och det är spännande. Det finns på Disney Plus. Jag har köpt retinol från The Ordinary för att min är snart slut. Och jag har använt en från ett annat märke. Men jag tyckte den var lite väl dyr. Så jag köpte den här. Det här är jättebra. Budget retinol. Sen så köpte jag den här från L'Oreal. Den var på extra pris nu. Och jag har velat ha den här i flera månader. Jag har en sån tidigare. Men den är alldeles för mörk för mig. Jag köpte den typ i början på sommaren förra året. Och jag kan absolut inte ha den färgen. Så jag har velat ha den ljusare. Och jag ville testa den också för att jag tänker att jag kanske ska ha den här på vår
på vårt bröllop. Men jag vill så här testa ut den ett tag innan bara för att se om den verkligen håller bra och ser bra ut. Så att den liksom håller hela dagen. Men vad jag har använt av den än så länge så tycker jag om den jättemycket. Så denna gång köpte jag färgen 0,5-2 Very Light. Alltså jag hatar verkligen när de inte så här släpper alla avsnitt på en och samma gång. Alltså jag orkade inte göra någonting med mitt hår idag. Jag har inte haft i någonting, utan jag bara lät det lufttorka. Och då blir det väldigt så här puffigt och frissigt och inte så roligt. Men det känns så himla onödigt att lägga ner tid på att styla det och sånt här. För det har fan regnat hela veckan. Och det ska regna flera dagar till. Och eftersom jag liksom går ut och går varje morgon så förstörs det ju ändå då. Så. Och jag och Sebbe skippade promenaden nu på kvällen. För det är lika dåligt väder. Det regnar hur mycket som helst. Och Sebbe bara, jag vill absolut inte gå ut. Och jag är inte sugen på att gå ut och bli sådär blöt en gång till då. Alltså mina kläder har inte torkat, min jacka har inte torkat, mina skor har inte torkat, så jag vill heller inte såhär ta på mig blöta grejer. Alltså det är så obehagligt. Alltså jag är så taggad på att fixa mina naglar på fredag, nu när jag har suttit och liksom såhär verkligen har fått använda de här nya gellacken och få se färgerna riktigt ordentligt. Jag ska filma när jag testar dem. Så det kommer jag lägga upp på min TikTok och min Instagram. Så kolla där om ni är intresserade. Mina naglar är ändå alltså relativt långa. Men den här tummen är lite kort. Så jag kommer typ behöva förlänga den lite. Jag ska testa att göra det. Vi får se hur det blir. Jag vill hellre inte ha jättelånga naglar. För jag tycker det blir lite i vägen. Jag kände på lakanen innan. Och de är inte torra än. För annars hade jag tänkt ta på lakanen igen. Så att det liksom är gjort. För att det värsta som finns är ju så här. När man har hunnit bli jättetrött. Och man bara nu går och lägger mig. Och så inser man. Jag har inte bytt lakanen. Och så måste man göra det när man är skittrött. Så därför gillar jag att ha gjort innan. Men de har inte hunnit torka än. Alltså lakanen är inte ens i närheten av torra. Så jag fick ta några andra. Jag blev jättearg för dem jag tog nu. De är sönder blixtlåsen. Så blev jag så jävla arg på mig själv. Varför i helvete har jag lagt in dem igen? För jag vet att jag har tänkt, jag kan fixa det, men det går inte att fixa. Så varför har jag lagt in det? Jag skulle bara slängt dem från början. Så efter jag använt dem nu den här veckan så ska jag slänga dem. För att jag stör mig på det varenda gång jag tar dem. Det är hela den här som är sönder liksom. Och det är skitstörigt. Jag skulle göra popcorn. Och det börjar brinna. Alltså ganska mycket. Mycket brand. Och jag fick lite panik för att det här var typ ingenting. Så jag började säga att jag måste kväva elgen. Elden, så började slå med handduken, men det hjälpte liksom inte att handduken började nästan börja brinna. Så fick jag tag i locket och kunde slänga på det liksom. Och då dämpades elden. Men ja, det här vet jag inte riktigt om jag kan få bort. Sluta skratta, Sebastian, det är fan inte kul. Kör din mikrofon från dig. Du är lite helt stor på antenen där. Okej, det går nu bort. Det ser ut som på Sims när det så här brunnit och de har släckt elden och sen så är det så här svart på allting. Så ser det ut. Ja, jag kommer ju aldrig poppa popcorn i en kastrull igen. No, no, no. Han livsfarligt ju. Luktar så jävla äckligt här nu också. Nu så ska jag ta och gå och lägga mig. Det blir inga popcorn idag. Tyvärr, det blir eld. En bränd kastrull som jag har satt här och hoppas på att jag kanske kan fixa den imorgon. Men det får vara allt för vloggen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!